Då står jag alltså här med Anette, en bonde. Kvinna var det, jag trodde det skulle vara en man. Men skitsamma. Nu är vi här, vi ska alldeles snart få bevittna det årliga kocksläppet. Kosläppandet har man ju hört talas om, men vad är ett kocksläpp? Ett kocksläpp, det är årets höjdpunkt för våra svenska kockar. För de har ju stått inne ett helt år och bara byggt upp en inre energi. Så att de vill bara komma ut, umgås, socialisera sig liksom. Och oj, det göra låter... av med all den här energin. Ja, det finns många sätt man kan göra av med den energin på. Ja, nu försvann jag lite in i andra tankar här, ska vi se. Jo, kosten, Anette, måste ju vara oerhört viktig när man då ska få komma ut på det här underbara grönbetet äntligen. Är det något speciellt man ska tänka på? Ja, det som är jätteviktigt det är att man får i sig feta mejeriprodukter. För att de ska ju, kommer ju göra av med så otroligt mycket energi när de ska mäta sin styrka mot varann. Så det är ju grädde, mjölk, smör, alltså allt fett som de kan få i sig. Det är jätteviktigt. Det låter ju jättebra att de tankar med det innan de ska ut. De har ju verkligen laddat. Ja, jag tycker nästan att jag hör här inne underbara, härliga, grova mansröster som snart ska komma ut och bara... Ja, det här kommer bli galet. Ja, det blir galet. Men nu får du flytta på dig, för det här kommer liksom gå fort. Jaha! Okej, jag ställer mig här borta. Är ni med? Hur är det? Finns det någon riktig bonde, någon man också som arbetar här? Ja, det är min man då. Jaha. Som är. Och ni har det bra? Ja, det får jag lov att säga. Det rullar på här på gården. Ja, mycket jobb. Ni hinner inte ses så ofta då förmodligen, utan att ni... Vi hinner ses tillräckligt. Det gör ni. Ja, men vad roligt.